Hallå YouTube, välkomna tillbaka. Tjabba. Till en ny Sea of Thieves-video med mig och Kevster the Noob. Eller hur? Kevster the Noob, vad heter du då? Kebby the Pro. Sveriges sämsta Rocket League-spelare. Eller hur? Men förra gången så blev vi plundrade av ett skepp och jag vet inte hur vi ligger till nu. Nej, så här är det. När man, alltså man behåller ju sina pengar, men alltså man börjar om varenda gång. Kom till båten. Det är lite weird. Gilla videon, Sea of Thieves. Ja men det är så. Jag är så jävla ful båt, vi skulle ta en större båt. Men hur skulle de vara så fet? Båten borde ju sparas, eller hur? Eller? För de hade ju världens det, men... fetaste, coolaste båt. Alltså de som kom nu, oss. Så jag har tagit en sån här quest-grej. Vi ska kolla nu i YouTube. Okej, vänta, jag ska kolla kartan. Det är så svårt att hitta öarna och tycker jag. Det där är bullshit. Det som var runda. Vänta, det som var runda. Bohoj! Ah, den här lägger man alltså, in i båten. Jag fattar. Kolla den här mappbanden nu då. Vi ska till en ring, YouTube. Alltså, vi är så jävla... Det är så svårt att hitta saker med jävla pisskarta, ju. Kolla det här, jag har upptäckt något nytt. Är du med? Här, jag hittade Curse Water Source. Men du, kolla här nu. Kolla här, jag laddar med denna. Jävlar. Kolla nu. Är du med? Ja, vi ska vända håll och ja, men du måste kolla ja, vänta, vänta. Ja. Är du med? Ja, kör. Nice. Ja, men vadå? Kolla. Kolla upp. Ser du inte? Jag ser. Fan vad du är cool. Det är typ sådana här hjälp flare. Okej, okay, nu ska vi göra en 180 och så ska vi hitta. Nej, jag skiter i det. Jag vill hitta skatter nu, Kebbe. Ja, det var ju ascool. Skit i det. Gå ner och kolla kartan nu så vi åker rätt. Aj, aj, kapten! Aj, aj. Gå ner och kolla kartan nu. Vi ska snett ner vänster lite typ. Mm-hmm. Vad heter den då? Någonting. Den ö som är rund med hål i. Vänster, menar du höger? Vi måste... Höger. Hål i. Skullkeep eller? Vänta, kan jag få kolla? Här. Där. Aj, aj, kapten! Oj då, oj då, okay. Du är rätt bra på såna här grejer ibland, faktiskt. Ja. Ska inte ljuga. Kan du vara med på att dra ner seglet? Kom nu, innan vi dör. Aj, aj, kapten. Aj, aj. Seglet. Vad fattar man ner där då? Här uppe till vänster. Det där är en ankare, idiot. Seglet är till vänster, det andra till vänster! Vi kommer dö! Så? Men det är en idiot! Så har ni fixat? Nej, det är jag som fixar det. Nej, jag drar ner ankan. Oh my lord, Kolla. Kom nu. Alltså, Kebbe är fan den sämsta piraten någonsin. Aj, jag är kapten. Fy fan, alltså. Jag har kört det här 3 gånger nu och du vet inte hur ankaret funkar. Eller seglet. Ej, det är kyckling. Och jag dödar kycklingen. Ej, jag är vegetarian. Så du verkar vara en riktig noob-pirat. Ej, det kommer, ej, det är, den är fan röd. Nej. Nu. Rakt i facet. Ja, du tar ut ett ön. Nej, det är en ormjävel. Men vi har ju ett saldo, har du sett det eller? Ja, pengarna sparar man. Hur mycket har du? Jag har 27k. Jag har 26. Ja, men vi vet ju vem som är bäst pirat. Jag är smittad. Nu ska vi se, finns det någon mer eller? Oj, en orm bet mig. Ja, du får döda ormen. Om man antivirus då? Jag vet inte om antivirus finns. Ja, vi drar tillbaka så ska vi dra och hitta våra första skatt. Nej, de springer! Oh my god! Den smälldes. Jag är död. Oh shit. Här är folk på mig. Kan du resa mig sen? Ja, jag vet. Se till när du kan resa mig. Tyvärr dog. Jag revivar dig. Come back to life, my friend. Nu blir det natt. Ja, jag kommer. Var detta allt du fick här? Ja, de här jämsen säljer vi ju sen för deg. Vi behöver lite dig. Hej, hallå, du glömde grejen här, eller? Nej, jag håller i den. Dödskallen. Ja, spring. Ut i båten fort. Jag blir biten av en jävla orm igen. Ormjävel. Nej, du får tyvärr få videos. Ormfisk. Gå ner och kolla kartan så kommer jag fixa iväg oss.
Ja, vilken ska vi till då? Höger. Vadå höger? Vad heter den? Men det är ju en ring på den ju. Skullkeep. Det var min egen ring som jag satte i början. Då ska vi vänster i så fall. Jag ska kolla. Rakt fram typ här. I nej. Vi ska svänga höger. Vad heter den då? Kolla till höger så ser du den. Okej, okay, nu. Det känns som vi åkte här förra gången med Kevin, eller? Menar du Tri-Rock Island? Det är ring med hål i. Ja, det är ju Skullkeep. Ja. Ja, det var det jag sa från början. Jag kan inte namnet. Oh my god, mannen. Kan du kolla vad vi ska för att jag är fel nu? Kevster åker fel, du ska mer till vänster. Nej, det kan det inte vara. Skull Island är direkt till vänster här. Vänta, va? Skullkeep. Det är fel, säger jag till dig. Vi ska längre till höger. Alltså, du är sämst på att visa vad vi ska. Du ser väl att den är markerad? Längst, ja, men det är den du markerade. Det är den jag markerade vi ska till. Ah, ring med hål i. Ja. Herregud, alltså ibland undrar man. Ja. Jag undrar, då ska du längre till höger. Ja. Men alltså, det är ju en 30 minuters bilfärd detta. Nej, jo. 5 minuter typ. Zoomar jag ut max så är det ju längst bort. Nej, jag trillade ut! Oj. Oh my god. Varför jag tappade micken? Kom nu. Ja, du får vända. Captain! Här tar vi nästa, så har vi fullt med skatter. Island Insight! Är det du som blingar, eller? Ja. Nej, det är när man är nära en ö, va? Ja. Jag kan till mig såhär. Okej, kör någon låt då. Every man on off the board. Attack! Okej, kör. Enemies has been spotted. Vi ska se om det finns något här. Det är zombies under. Hur får man mer plats med grejer? För att det är alltid fullt. Han död. Okej, okay, kom vi drar tillbaka denna önsög. Nu ska vi lyckas vända med. Sög inte. Du måste lära dig någonting. Jag tror att vår båt pajar nu. Not gonna lie. Det är... Hey, kom och rädda oss. Fort. Det läcker in massa. Ja, jag kommer. Vänta på mig då. Jag ser inte vart. Du måste... Min båt hänger inte med. Nej. Vi måste ner och fixa där det läcker in vatten nu. Hur ser man det då? Där, jag ser. Du kan ingenting okay. Sånt själv utan mig. Hur tar man bort vatten då, där Hink? Herregud, vad hade vi gjort utan mig på denna båten? Oj, kolla! Kolla! Va? Vad jag har skaffat! jag har skaffat en robot till oss! Vad säger du nu då? Nu kan vi ro in till land. Det visste du inte, va? Ja. Nej, nice. Har vi till och med en chest? Nice. Alltså, jag undrar vad du håller på med. Man bara står och inspekterar dig. Men det är ju du som inte hjälper mig ju. Är det den ön vi ska till? Nej, den bakom. Oh my god, det är vi inte framme än i den här skiten. Fetches rest. Vi tar den ön och sen kommer vi till rätt ställe. Ska vi promenera in eller med din båt? Ja. Sätt ner ankan då. Ja, hur kör vi då? Ja, det är du som kör. Kör! Vad ska vi då? Du ska svänga ditt höger. Ja. Vad är det jävla gubbe du har tagit? Fan! Ser cool ut. Riktigt biffig. Förra ön var ju den bästa. Okej, sväng vänster. Fan vad du är ful gubbe. Vänster sa jag, men nu åker du rakt fram. Ja, nu tar vi här. Hej här. Trident. Kolla. Åh, Kebbe, kolla! Var? Va? Kolla! Vad fan händer nu? Är det inte svärd? Åh! Sköter du med den? Jag kallar boom! Hur länge kan du ha den? Ja, det där är mitt nya vapen alltså. Ja, jag får testa den. Nej, vänta. Vi ska inte hitta någon att skjuta först. En jävla Trident. Fattar om du kommer spela och vi bara boom! Denna är nog rare alltså. Ja. Ta inte med din sån Trident in på båten.
Det är klart jag ska. Den är hur fet som helst ju. Vi tar inte på sådana på vår båt. Eller hur? På vår ubåt. Vi har satt förbud för tridents. Trident förbud på våran ubåt. Nej, det finns fan ingenting här alltså. Här är till roddbåt. Ser du någonting, Kebbe? Nej, jag försöker hitta ingången in till detta berget. Jag tror inte det finns någon alltså. Ja, vi drar tillbaka. Det finns inte något alltså. Nej, gjorde vi allt detta i onödan? Nej, vi har ju tridenten ju. Ge mig den. Vänta, ska jag bara gömma min... Nu! Det är folk, det är folk! Dör dem. Nej, den här är sjuk. Den här one hittar dem. Ja. Ja. Jag vill också ha en sån trident. Jag vet, den är hur fet som helst. Som Sef sa. Seus. Kom, nu drar vi. Alltså, den där tridenten ska jag spara till sista avsnittet. Kommer du ihåg hur man hittade i båten? Jag hade en båt här som jag sket i precis. Ja, men det är fel håll. Men om du dör kan jag ju ta allt. Nej, det är lugnt. Jag dödar han. Kom, så får du bära det, killens grej här. 5000 guld! Fick jag det? Vi fick det. Det var ju för jag snackade med han ju. Kom nu, så drar vi tillbaka. Nice! Jävla trident. Det är inte rättvist. Men jag hittar ju den. Du kan få testa den sen om du är snäll. Varför ska jag gå runt min tråkiga bössa? Den här har oändligt med skott med. Jag får låna den. Nice, den var helt sjuk. Jag undrar om den är rare alltså. Jag tror fan det. Ja, alla har väl hittat den. Så att man ska ha den. Så den är min nu, den jävel. Nej, inte om jag dödar dig. Yes, du hittade inte min sån gömda trident. Ja, du gömt den? Oh my god, så jävla fett. Så är du helt knäppt tyst om det. Är det klart? Nej, det tog slut! Nej, det försvann, Kebbe! Yes. Okej, den håller bara visst antal... Nej, det här är det, hur fan? Är det en ny jag hittade? Ge mig den. Ge mig den då. Om du säger att jag är bäst. Nej, säg Kevster, du är bäst. Kevster, du är bäst. På allting. På allting. Okej då. Okej. Här ska vi gräva nu. Du är sämst på allt. Du kommer aldrig få tillbaka den här. Wow, den är ascool. Oh! Men du. Kan man inte gräva sånt på denna då? Jo. Det är här vi ska gräva någonstans. Jag menar, man håller i denna kan man inte det, va? Nej, nu dör jag. Nu får du resa mig. Oh my god. Det här, alltså... Kan du ta upp kartan? Du utan så gräver med det här dumma vapnet. Nu tar jag fallet med igen. Hur slänger man ut det här vapnet? X. Var ska vi gräva här? Här någonstans, ja. Vet du det? Kolla på kartan. Då får man upp kartan. Nej, men vad fan! Då får man upp kartan. Ta upp quest. Akta! Ja, jag är död. Hela det vattnet. Här, jag hittade en bronze keeper. Nu dör du. Kom. Men då är det allt. Det finns en till skatt. Ja, finna var det två kryss, men jag fattar inte hur man navigerar. Nej, det kryssen är skitsvåra. YouTube, om ni har tips på det får ni gärna skriva. Är kartan upp och ner eller? Fan, är det här du tagit med dig? Exotic silks. Där är jag nu. Ja, precis. Och den stenen är... Den stenen är där, den stenen är där. Så någonstans här. Här någonstans ska den vara. Har du hittat den? Här är den alltså. Ja, den är här någonstans. Här någonstans. Okej, vi tävlar om vem som hittar den först. Nej, jag dog. Jag måste tänka. Kan du resa mig, du snäll? Rest me before I die, bra. Jag kommer ju med dö. Nej, vi måste ju äta. Jävla... Va? Alltså, du är så jävla dålig. Hur dog du? Alltså, du vet ju att du inte får gå på de flera grejerna. Och ändå går du på dem. Oh my... Vänta lite nu. Tappar vi alla våra grejer nu?
Nej, Kebbe. Du är den största nubben. Nu frågar jag, vad är din trident? Det vet jag inte. Kan du ta med denna? Nej, jag håller i tridenten. Kom nu, så då drar vi. Så ska jag sälja, så vi kan sälja grejerna. Jag kan inte hålla den, för jag håller i trident. Ja, men ta med den tridenten först då. Då kan du köra hämta den. Nej. Jo, men det går ju snabbare. Wow. Jag är bakom dig. Wow, YouTube. Alltså, jag ska alltid vara hans jävla packåsna. Alltså, det är sånt skjuter dig. Sen måste vi göra quest, men jag kan ta tridenten här så kan du hoppa. Nej, hoppar du ner nu snabbt när du är igång? Oj, vad är min trident? Har du snut min trident? Nej. Jag är ledsen, men jag har tappat den. Nice. Ärligt, jag har tappat den. Ja, nu åker vi. Men du, jag har tappat den, finns inte längre. Ja, ja. Men, alltså den... men du sköt sönder den. Nej, jag klättrade upp med den från stegen och sen försvann den bara och typ buggade iväg. Mm, kolla, om den ligger bakom oss nu. Alltså din jävla... Oh my god. Stanna, stanna, stanna. Nice. Ta med dig grejer då. Så jag YouTube, en lyckad heist. En lyckad heist. Får du med dig något? Jag tar damage här. Jag tar damage här. Jag dör där. Så vi ska inte dit. Det är något fel på vattnet, Kebbe. Tror du? Nej, men jag kommer dö, vänta. Vi måste parkera. Vattnet är skadligt. Jag dör nu. Eller? Oh! Okej, vattnet är skadligt. Du måste försöka få in oss hit. Vänta nu här. Nu ska jag göra IQ-grej. Kan man ens prata med någon här YouTube, eller? Eller måste man låsa upp den outposten? Ja, här funkar det, men du måste backa in, Kebbe. Nej, men jag håller på att lägga in allt i roboten. Man kan köpa bättre spadar, Kebbe. Nice. Har du hittat någon att prata med? En massa. Man kan ändra sin gubbe här! Kläder och grejer. Och jävlar. Alltså, jag gör all nytta i vårt lag. Gör du någon nytta, så alltså, ärligt talat? Kebbe! Ja. Kom och kolla på mig. Du kanske ska komma här och hjälpa vår båt istället att komma in i land. Ja. Du måste svänga. Ja, jag sitter fast. Här kan vi ta dig ifrån. Upp här. Vänta. Vad säljer man då? Men kolla vad jag har på mig istället. Du missar det roliga. Nu så. All right, YouTube. Kebbe ska se mig. Sen avrundar vi, så ska vi bara fixa våra cash. Vad säljer man de här då? Det är olika ställen man skulle gå till ju. Mm. Ah, fy fan. Du blir värre än min. YouTube, kommentera vad ni tycker om detta avsnittet. Gilla videon. Kom med tips om ni vill se massa mer Sea of Thieves. Så tackar vi för att ni har tittat på den här videon och att ni subbar och kommenterar och gillar allt det där. Säger du hej då, Kebbe? Hej då, allihopa! Tumme upp nu, så ses vi. Bye, bye!